så gammal som står det, hör du trögt? Nej. Påstår att jag är dåligt? Nej, men du hörde, du sa, jag hörde var fel. Det är du som har hört fel. Ta det lugnt. Hej, Julia, han såg gammal som står det. Tror du han kom följa med när du håller på så? Hallå, svara. Ärligt talat, jag hörde faktiskt inte heller vad du sa. Jag sa ju gammal som står det. Ja, men för mig, ta det lugnt, shit. Ja, men han sa till ordningsplatsen. Men åkan, förlåt, han har fel då. Varför måste du gå på honom så? Hej, vad ska du? Fast skrattar du åt? Men han är efterbliven, vad tror du? Vår efterbliven, får man inte höra fel, eller? Jag sa ju gamla stadstorget. Vad håller du på med? Vad fan håller du på med? Jag ska bara ta mobilen. Jo, lägg ner mobilen, vad tror du vi ska råna det, eller? Jag tror vi ska råna honom. Vi ska inte råna någon, det är min brorsa som har blivit rånad. Men stoppa ner det.